spelbolag som tar med sport på allvar. Hej och välkomna tillbaka till MMA-panelen. Mitt namn är Isabella Kostic och jag sitter här med panelmedlemmarna. Vi har en vecka kvar tills UFC Sweden sätter igång. Jag har ett fullspäckat program och jag börjar presentera Nadim Kaman. Tackar! Välkommen! Skönt att vara här. Ja, nu smäller det. På lördag smäller det. Det är inte många dagar kvar. Nej. Härligt! Tessimokka! Tjena! Ja, vi står och pratar är det Sveriges mest älskade eller hatade kritiker? Jag är som Money Mayweather, jag är överallt. A.k.A. jyckens ja, coach. Ja, ja, A.k.A. jyckens coach också. Han är inte här idag, jag har skickat honom på träningsläger, nu mm. måste banta lite. Han har någonting som händer på lördag. Ah, ja, ja, det också. Bortsett från det så har han mycket att göra. Men annars är det bra. Ja, det är inte så många, men det blir nog jättebra. Vi börjar med att prata med en jävligt bra gala som var i helgen. 178. Understatement Vad tyckte vikt. du om galan? Ska man säga, den levererade ju. Det var, man hade så stora förväntningar och ändå så, alla de här sagorna som, som liksom bubblade, de, de förverkligas under den här kvällen. Och, ja, det var, man vet inte knappt var man ska börja, det var så många saker som var bra. Och mycket att prata om, mycket kontroverser och en, en väldigt stor stigande stjärna också i Conor McGregor. Gillade du galan? Alltså det här var, det här är... Om ni ser så ställer sig mitt hår upp. Det var det bästa galen jag har sett på väldigt, väldigt länge. Och jag har varit väldigt kritisk till UFC innan. Och deras skitgalar. Men det här leverera, alltså det var understatement med leverans. Det var, de här, hade, jag fått, hade Dana White, Baldhead, fått skriva en bok så hade han aldrig kunnat skriva det på det här sättet. Det, var, det här var det perfekta skriptet. det var alltså... Det var... Alltså alla de här storylinersen som fanns i det här, alla upplevd... Alla uppfriades, eller säger man så? Infriades. Infriades, du ser ju! Jag är helt taget. <laughs> vi går igenom matcherna ah, grann. Dimitrius Johnson mot Chris Carrioso. Mm. Mm. Nadim, hur såg den ah, matchen Vi sa ju att det skulle vara envägstrafik, och det, det blev det ju verkligen. DJ var ju bättre än Carrioso i stort sett i allt. Stående, nedtagningarna, och sen till slut så visade han att han även hade det övertaget på marken dock. Kul för oss på Kimura att han drog den första Kimura i en titelfight också, eh, så han blev historisk för det. Och han fortsätter ju vara dominant och ja, det blir svårt att se vem som kan stoppa honom i den här viktklassen, verkligen. Vad tyckte du om matchen? Ah, det var inte en inväxt, det var en autobansväg, <laughs> enkelväg, Det var sexfilig, alltså han är ju för bra. så alltså, var inte ens alltså, det, ah, Vad fan ska man säga? Han bara hawk. Han var inte ens tänd den här killen. Han såg ut, ah, så ut. Så Nedtagen gång på gång och hade ingenting att sätta emot. Jag vet inte var de hittat honom men det här är all credit till DJ. Det är lätt att säga att man ska komma in och dominera. Det bara skulle ju dominera över DJ Dillisha. Det skedde inte men han har ju verkligen levererat match efter match efter match. Uh, ja, det, men det som är tråkigt med den viktklassen, den är ju lite tunn annars så... Jag skulle gärna vilja se han kanske Gå upp till 135 pounds om några matcher till. Om han skulle, skulle slå Dodson en gång till, eller om han skulle få möta McCall eller Lineker, och slå någon av dem en gång till så, så finns det inte så mycket kvar för honom. Vad, vad ser du för väg för DJ? Ja, det är de namnen, Dodson, McCall, Sen finns det även några andra, det är väl John Lineker, eh, Jussier Formiga och sen den här nya roliga japanen som vi såg förra helgen, då, Horiguchi. Ah. Eh, det kan väl vara något, men som sagt det börjar bli väldigt väldigt tunt. Det känns som ett år kvar eller? Ja, något sånt. Ja. Är... För nu möts ju Lineker och McCall. Det är ju ganska uppenbart mm. att det är number one contender. Så kan ju han hur Gucci möter kanske någon Benavides i framtiden eller något sånt där. Formiga möter ja. äh, Moraga. Ja, exakt, så det så... känns som det här är ett år till, sen så är han ju så jag har han rensat den här divisionen. Det var lite tråkigt att se rensat, apropå rensa, hela publiken var ju nästan tom när själva <laughs> ja, matchen satte de igång. Det var kanske en minst efterlängtade ja. matchen. Absolut, Nej, det håller med att hålla med. Hesse var inne på det förra ja. veckan, det var väldigt, väldigt tomt när det var postfight-intervjun där. Jag skulle vilja lägga till en grej med Dimitrios Johnson, just om man kollar lite på hans utveckling, så tycker jag en grej som har varit väldigt klar under de senaste två matcherna, det är hur bra han har blivit i clinchen. Mm. Eh, tittar man mot Bagotinov som är en sambokille, och nu mot eh, Cariasso, så dominerar han ju dem i clinchen, och hans knän har ju blivit ett fantastiskt vapen. Jag tror, tittar man om matchen så ser man det i första ronden, att han är faktiskt på väg att avsluta honom bara på de knän han sätter in i kroppen då. Så att det har blivit ytterligare ett verktyg och ytterligare steg i Dimitri Jonssons utveckling. Något som gör honom lite mer farligare. Man ser att han har fått det här, det här att han ekonomiska biten trygg, säkrad. Han verkligen satsar helhjärtat. Han har inte det här rädslan. Han, inte, han, han kör all in. Hans, hans transitions, nedtagningar var bra innan. Nu är de ännu bättre. Hans clinch game blir bättre. Hans Jitsu blir bättre. hans... Eh, nock, eh, Nockapower, han slår där någonsin. Alltså det känns som att han har, han har tagit sig till den här lilla John Jones-nivån där han, där, han där han redan mentalt bryter ner sina motståndare innan matchen. För att han är så pass mycket bättre än de andra kän, känns det som. Så att ja, DJ, vem vet, pang för pang king om något år, två år kanske. Alright, kom in event. Mm. Kanske oh, en utav de större under galan. Eddie Alvarez, Ceroney, Nadim. Ja, eh, vi hade ju mycket förväntningar kring det här. Jag tror att många hade ju det här som, som en potentiell fight of the night då. Den levde väl kanske inte riktigt upp till, till all hype och jag får väl ändå skylla lite det av Eddie Alvarez. Han blev väl enspårig i matchen. Han började ju väldigt bra med att liksom träffa i clinch och, och komma in med, med sin boxning men det vi pratade om innan, det här med distansen, det blev ju det stora att han avvaktades alldeles för mycket i andra och tredje ronden och blev ju verkligen straffad av Donald Ronnie både knän bensparkar och ett antal slag. Så. Man fick ju ändå ge cred till, till Alvarez tuffhet, men det var nog ett hårt slag för jag tror han förväntade sig att, att liksom ta sig till toppen av den här divisionen. Och han har en bit kvar. Vad tyckte du om hans prestation, Eddie? Alltså... Han var ju slowstarter, Daniel Seron, den här matchen igen. Och du tycker jag att en kille som Eddie borde utnyttja det bättre än vad han gjorde. Han hade ju i stort sett på tre ron hade en sekvens som var bra, det var ju när han hamnade i den klint-situationen. Då tänkte jag oh, nu är det över för Ceroney, men det var det inte heller eh, Jättedåliga transitions, det var verkligen från boxning till nedtagningar Ceroney kan man inte ta ner hur enkelt som helst heller, det visar han verkligen nu eh, Alva, Alvarez har mycket kvar att bevisa eh, Framförallt, han hade några bra sparkar, han mixade upp det lite mer. Det, är, det här är UFC, det är inte Bellator längre. Du kan inte överleva med din boxning och typ take down defense mot Michael Chandler liksom. Nu möter du en kille som kan sparka hårt från avstånd och distans och det såg jag ju Han blev ju sänkt i tredje ronden och kunde inte gå, och var tvungen att switcha stance och... Nej, alltså... Ja, all är men jag trodde att Alvarez var bättre, men det var han tydligen inte. Är det en nackdel för Eddie att han kommer in från en annan organisation in till UFC och, och har den här... Det bryter ner en lite mentalt att wow, nu är jag äntligen i oktagonen i UFC? Ja, men är det en nackdel? för man, nah, men vadå, om man ser de här vc grabbarna Cerrone, Henderson och massa andra av de här grabbarna. Alla har gjort den här transitionen från andra organisationer till UFC. och Gilbert Melendez kom in och från split decision mot eh, ben Benson. Benson. och, ja, nah, alltså... Jag, jag tyckte bara att eh, det var en dålig match av Alvarez. Han kunde inte stänga distansen. Och Don Ceroni går ju från klarhet till klarhet. Så jag, det är inte samma Don Ceroni som vi ser nu, som vi såg mot Pettis och Nitias backhand i days. Petis, han förlorade också sin första där. Och ja. det, det kan ju vara så att man blir tagen av, av stundens hetta, och mm. att det är någonting som slår emot den. Alltså, jag, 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 kanske, men eh, han vann ju första ronden Alvarez, så jag fattar jag, Nej jag tyckte att hans gameplan fungerar inte. Han, han checkar knappt sparkarna, han har ingen respekt för Donald Saronis sparkar. Attackerar inte Sorronis kropp överhuvudtaget. Man har sett Melvin Gillard rock och hans med kroppslag och Petty sänkte med kroppsslag. Det är ju nu, det är där man har sett någon svaghet i Saronis stand standup i kroppslagen. Eh, uh, Corner Cornerman var under all kritik deras, mm. tycker jag. Vem vill ni se Sorroni möta nu? Alltså det logiska skulle vara att låta Seroni vänta till januari och sätta ihop honom med Khabib Magimedov för en nummer ett-titelmatch. Men det finns väl ingen logik när det gäller Donald Seroni. Så att han vill ju gå sex matcher på ett år, det har han ju uttalat sig om. Och vill han ha någon så tror jag att det blir antingen Miles Jury eller Masvidal då, beroende på vem som är redo att också göra den här snabba comebacken då, om de vill köra innan årets slut. Möte mot Miles Jury, skulle det vara något bra möte? Uh, ja, men jag vill inte att de ska mötas. Jag tycker båda de två har haft en, de har en fantastiska karriärer och det finns... Jag skulle hellre vilja se Masoud ur det synpunkten han är... Han är, påminner lite mer om Serony. De gick gala samtidigt nu. Eh, Masoud vill vill göra en snabb comeback. Och jag tror att det kommer att bli en jävligt bra match mellan de två. Menas Majas Jury, ja, Jag skulle vilja ha honom mot... Jag, jag vet inte. Det, den matchen passar inte mig. Majas Jury mot Serony. Jag tror Majas Jury är alldeles för teknisk för... Serony Jag tror att det skulle bli en mycket tråkigare match än att se Masvidal mot Serony. Så att jag hoppas på ska, ska vi prata om den mest hypade matchen under galan? Mm. Helt otroligt! The Trash Talker. Mm. <laughs> the Dustin Walker. Poirier med, mot uh, Don, uh, Conor McGregor! Yes! Shoot! Ja, Vad var hände där? Jag var ju väldigt uh, övertygad om att just det här skulle hända, då, att Conor McGregor var liksom snäppet för bra för Dustin Poirier och Just eh, Dustins stil passade ju liksom McGregor väldigt väl. McGregor är otroligt snabb, han har väldigt bra avståndsbedömning. Eh, och Sen märker man ju också under veckan som gick att han kom verkligen in i Dustin Porres skalle. Han lyckades få honom eh, lite het på grytan och jag tror att det, det påverkade också Dustins liksom, taktik och hans mentalitet när han kom in i matchen. Men, vad ska man säga om McGregor? Uh, han levererar ju på alla plan liksom. Man kan bara se på presskonferensen efteråt så var ju liksom 50% av frågorna till honom och ändå fick han en sån här postfight scrum med extra tid med media så att det säger en hel del. Och, ja, uh, the sky is the limit, verkligen. UFCs Wonderboy, vad tyckte du om matchen? Uh, alltså, all kredd till Conor McGregor, han påminner lite om <laughs> yngre dag. För några år sedan var jag, jag är lite lugnare nu men, men alltså för fan. jag, jag gillar de som talk till talk and walks the walk mm. som Nadim sa eh, Jätteimponerande! Sen tycker jag inte att eh, Peahead, vad heter han? Poirier, Poirier oh yeah. eh, levererade, alltså han, han var nervös, var lite stiff och stå, höll sig på avstånd mot eh, Connor. Eh, Connor, Det är ju såhär, här bara idioti antingen all the way in eller så håller du på utsidan liksom. Eh, kanske bara du låter första ronden gå, känna av lite, kanske förlorat den ronden, satsa på kanske lite nedtagningar. Han stod ju och försöker tradea med Connor och nej, eh, han föll på sin egna stolthet och... Det här förklarar ju då att eh, Conor är the real deal och han levererar verkligen. Och som han sa. Han hade en post-price scrum. Det brukar ju Dana White ha. Dana White stack. Och han satt kvar och snackade med media. Det är, han, är jätte, han har talesförmåga. Han är ganska ödmjuk även i vinst. Och han förklarar det. Han snackar mycket skit innan men... Fan. Straight exakt. business. Exakt. Och nu, han är en ganska ödmjuk kille. Och det här är exakt vad UFC ville. Man, man ser ju Dana White och Uncle, Uncle Frank för Furtita som sitter på rad tre liksom Han har ju skapat en sån hype kring UFC nu och Irland och hela den här, Han är den nya Uriah Faber skulle jag vilja säga för den här lägre vid klasserna. Uriah, BJ Penn, mm. han är den nya killen. Och för vad han levererar. Han är ju grym på att snacka. Mm. Men Nadim, vad är det som gör honom en sån bra fighter? Mm, alltså det är ju framförallt han stående. och jag tror att det är det man får komma tillbaka till, att många har ju snackat så här men det är inte så många som har haft den här roliga, attraktiva avslutsökande liksom, stilen som kompletterar just snacket väldigt väldigt bra. Och eh, ska man titta på det, det är hans stående, det är hans vinklar, hans fotarbete, hans variation framför allt och även liksom, hans timing avståndsbedömning. Han har ju lite det här som man associerar med Andersson Silva, liksom att han är väldigt lugn med slag. Han kan se slag komma på ett väldigt bra sätt. Och kontra därifrån. Och, ja, där är han verkligen i topp i UFC. Sen får man ju se om de andra delarna av hans game håller upp lika bra. Men stående, då är han ju i topp, verkligen. Väldigt bra reflexer, väldigt bra timing. och ha, Väldigt lugn. Slänger i armarna. Han har väldigt, han har väldigt fighting fightingstil. Det är just det som... Alltså, sen kan ju alla snacka, det är ju inte så svårt att snacka. Men alltså att han... Han levererade med sin fighting-stil och mm. avslutade, vad sa han, Branda av första ronden. Poirier, första ronden. Eh, ja, det... Ja, för... Grejen är att jag skulle vilja fortfarande se honom bli testad i det sättet att han ska möta en brottare som kommer trycka upp honom, vara starkare honom, kommer kunna trycka ner honom, kommer kunna hålla ner honom. Eh, och se hur frustrationen bildar upp och kanske blir misstag nu, för att han känns... I rent stående-biten känns han väldigt säker. Jag skulle vilja gärna se han möta en José Aldo och det blir ett stående krig. För att, ja, det kan bli en intressant jag match. Vi får se hur det, hur det blir. Men är han den här fighten som UFC behöver nu? Nu när de här större stjärnorna är borta. Jon Jones är inte borta, men han har ju gått ner sig i popularitet. Jon Jones är skit. <laughs> Fuck Jon Jones och <laughs> hans namn Ja, för fan. Nej, men det, men det är lite så såhär... Ja, White säger att han är större än Brock Lesnar och George St-Pierre. Dana, fan, ta det lite lugnt. Han har aldrig headlinat en per view. Börja snacka efteråt. liksom Men faktum är att 10% av alla biljetter såldes i UFC 178 kom från Irland. Fattar ni hur stort det är? Irländsk, de säljer 10% av alla biljetter. På invägningen Då hörde man ju ole ole ole. Det var en fotbollsmatch. Amerikanerna är inte vana vid det här. Det är typ lite så här: uh, Lite hillbilly som dricker en bärs och skriker när de är lite fulla. Européer är ju tokiga, speciellt britter. Uh, och det är, det är exakt det här UFC behöver. Han är fantastisk. Jag tror att han, han har potential att bli den största stjärnan genom tiderna om han får det här bältet. Men han ligger inte på GSPs nivå Nej, riktigt inte inte än. Inte än. Right, vi ska prata om en, en av utav de kontro, kontroversiella bitarna under galen. Joel Romero, mm. hans fusk. Ja, var ska man börja? Det, fann, det finns så många lager till den här storyn. Men det som hände var ju då att eh, Tim Kennedy rockade Joel Romero ganska rejält där i slutet av andra ronden. Och sen började ett, ett mygel som egentligen består av tre delar då. Det ena är ju att eh, Romeros hörna Eh, tar extra god tid med, med det de ska göra och se till att han får lite extra tid i ringen. Det andra är ju att Romero faktiskt sitter kvar på stolen och ser till att det blir ytterligare en fördröjande process. Och det tredje då att U UFCs cutman råkar lägga för mycket vaselin på Joel Romero, något som gör att John McCarthy då väljer att kalla in sekonden en andra gång för att torka av honom. Men oavsett så var det ju väldigt, väldigt osportsligt, dels av Romeros hörna men också av Romero själv som inte ställer sig upp för stolen när den, när den tredje ronden ska, ska sätta igång. Borde han i det här tillfället blir diskvalificerad? Det, det tycker jag. Om man tittar på reglerna, så svarar man inte gång gången så har ju domaren rätt då att, att döma en TKO till den andra fighten. Dessutom så finns det också en regel att om du inte följer domarens kommandon så har du möjlighet att bli diskvalificerad. Jag ser att John McCarthy har möjlighet att göra båda sakerna i, i det läget. Vad tycker du om det här? Är det diskad eller Nej. poängavdrag? Eller vad ser <laughs> du på händelsen? Poängavdrag, alltså... Det Situationen uppstår, det är mycket som Nadim säger, det är mycket olika fel som har skett. Jag tycker, jag tycker att domaren ska gå dit. St alltså Fighters, han är rockad som du sa, som vi alla såg. Han vet inte, jag tror inte han gjorde det medvetet om att han satt ner. Liksom. Jag, tror, jag tror I stundens så visste han inte riktigt vad han gjorde. Han var som sagt väldigt rockad. Han satt ner för att det var ingen som tog undan hans stol. Och hade någon lyft upp honom så hade han stått upp också. Eh, att man fuskar några sekunder hit och dit. Absolut. Och nu var det inte några, ah, det men var det var några en sekunder, en. 26 sen, sekunder. Ja, ah, men sen var det att han, kuttmannen hade lagt på vaselin. Det är ju hans fel återigen. Då hade vi kanske tagit ner det till 15 sekunder. Alltså, ja ah, Tim Kennedy. Du fick också vila. Det var ingen som... Du, du fick också vila. Han vila, han var groggy, absolut. Han kom ut i tredje ronden, det var inte så att han stod groggy ut. Han attackerade från första sekunden när tredje ronden började. Och han sänkte dig. Så att absolut, det finns situationer. Som... Vem fan var det som sa det? shit happens. Domare kan göra fel. Jag tycker inte det här var så jävla stort. Jag tycker Uriah Fabers bortdömning med Herbin var värre än det här. Det... Det leder inte till att Som i det här fallet Tim Kennedy Att hans fokus istället hamnar på den här feldömningen? Under det. 15 sekunders tid, jag tror inte Tim Kennedy bara var själv uppe i det här flåset och hade problem själv. Liksom. Han, är, han har ju blivit träffad innan också. Jag tror inte Tim Kennedy han den situationen så att ”Åh nu jävlar, han får vila 15 sekunder mer, du får också vila 15 sekunder mer”. Ja, han blev du... lite känslig där. Ja igen. men Det, det att var ju efter han, han hade blivit knockad ja. Var... Vi prata lite om matchen, mm. Mm. hur var mötet? mellan oss alltså, Mötet var ju precis lite som alla hade förväntat just att det är två väldigt bra grapplers som möts. Och ofta när det blir det så brukar det bli stående. Det blev ju lite avvaktande, jag tror mycket att Kennedy kände ju att Romero har en enorm kraft i händerna. Och han var ju verkligen avvaktande med att liksom välja sina tillfällen rätt, för han ville inte bli kontrad. Då. Det var en ganska avvaktande match rent generellt, och det var ju just den här sekvensen precis innan andra ronden och precis i början av tredje med rondvilan då, som egentligen blev Eh, huvudfokuset på den här matchen, men eh, jag är inte speciellt imponerad av någon av killarna om man tittar att det här ändå är två topp 10 rankade killar i mellanvikten om man ska sätta det i något typ av perspektiv. Eh, sen så tycker jag, för att återknyta lite till det Hesse sa, det är ändå Joel Romeros ansvar att ställa sig upp från stolen. Alltså ringer klockan ska ingen behöva ställa dig upp. Ska de behöva ställa dig upp, då är det oh, antagligen fan, inte det var ju massa <laughs> där och och, och du fan, han trodde ringer lite. Ja, det är möjligt. Nej men jag tycker som sagt att, ah, Absolut! det är Fel händer. Har jag varit domare. hade jag varit, eh, kommissionen har sagt domaren, ni måste ha bättre koll. När det ringer, då ska ni se till att allting... Det är domarens ansvar, tycker jag. Hur många chanser ska en domare få i sådana här fall? I alltså, en organisation? Hur många fel kan Nu, nu, nu öppnar du upp en helt sexfilig automat. Alltså, nu kan vi ju <laughs> prata i en timme om det här. Självklart. Fel händer. Det är en kontaktsport, det är, det är bedömningsgrejer. Mm. Alltså, det är så här, han bedömde att det inte var så. Stundens hetta, stor gala, vi vill leverera. Den här matchen var Det var lite spännande där i andra ronden. Det var 1-1 i ronden tyckte jag. jag, stod det på scorecard sen. Det var lite så här, ska man döma något? TKO där, nej det tycker jag inte. Right, vi kanske kan en ett annat en intressant grej är att Tim Kennedy faktiskt höll i Joel Romeros handske när han skakade honom i andra londen. Så han var ju faktiskt själv med och, och bröt reglerna lite så. Men, som sagt, eh, det var lite kontroversiell match. Då, där. Ja, men det är såhär, som Silva drog i knä här på Chaild Sonnen. Hur i hovetes namn såg Herdeen det? Är en, att den inte satte hakan, att den inte satte... Det är såhär, man får ju en bedömning på två sekunder, man har en millisekund att bedöma. Boom! Helt plötsligt. That's, it. Okay, that's it. Skulle någon domare göra fel flera gånger, då är det klart man säger du. Det här är regel, det, det regler finns, det är till för att följa. Men det finns alltid en gråzon. Och jag lever i den gråa Okej, okay, vi pratar om mer om. Vem, vem ska jag möta nu? Alltså det är jättesvårt för många är den där topp 10 är bokade. Jag skulle nästan göra så att jag sätter ihop honom med Jacare Sosa. Eh, Joel O'Merry är 40 år, det är en olympisk silvermedaljör i brottning som ändå ställs mot en världsmästare i jiu-jitsu. Det blir en spännande kamp, plus att nu behöver ju Jacare en match för att hålla sig aktiv då eh, titelmatchen mellan Wideman och Belfort har flyttats. Det som talar lite emot är väl kanske att UFC inte riktigt vill belöna honom då efter en sån här typ av seger med, med den kontroversen som är. Men det är tunt med namn där i, i mellanvikten. Håller ja, du med Ja, jag, alltså, jag håller med om det Nadim säger. Det är Jakare som är. Han är 5 och 0 no, och är fyra 4 i UFC. Eh, men nu vill ju primadonnan Jackaré som är kungen över hela organisationen vänta på en titelmatch. Vem fan är du som ska vänta på en titelmatch, Ovan? Ärligt talat. Ta matchen ta mot Romero. Ja, jag ska vara reserv till Belfort. Jag ska vara. Vem är du? Lär engelska först! <laughs> jag ska vänta nu pratar på. vi till en helt, ah, hel no, nation. Fan, nej, ta, nej, men Romero och han 10 poäng, kom in event på den galan eller tredje matchen efter... Mm. Alltså, han ska inte, jag tycker inte Jacques Carré har varit fantastisk. Han har gjort bra matcher, men Romero lika så, liksom, Han slog Tim Kennedy nu. Uh, han, har slått, um, han har avslutat nästan alla sina matcher va? Mm. Han har väl alla på... All så right. Jag tycker den matchen är ganska bra kompatibel. Ja. ja Härligt. Vi, vi pratade om äh, kvinnorna som möttes. Mm. Katzingano gick in där med vinst. Hon var tillbaka efter ett tufft år bland annat. Berätta mm, om det mötet. Ja, Katsingan hade ju en väldigt tuff första rond där hon oh, liksom hej, gud, får oerhört mycket stryk och ja hon tar det och kommer tillbaka starkare än någonsin och verkligen demolerar Amanda Nunez i andra och tredje ronden. Hon betalade tillbaka liksom för, för det hon fick i första. Och Katzengano är verkligen all in, hon är 100%, jag sa det tidigare, hon är lite damernas Matt Brown. Hon liksom bara kör och maler ner sina motståndare, det är väldigt kul att se. Dock så skulle jag vilja flagga för att hon är lite otaktisk ibland. Hon gör lite misstag, för att, just för att hon är så framåt. Och jag tror inte det är en bra grej om hon eventuellt ska möta Ronda Rousey. Det, det kan bli kostsamt mot en sån tjej. Tyckte du om den här matchen? Alltså fy fan alltså. Hade det här varit på en egen gala så hade det varit... Det var helt fantastiskt. Gano vad ska man säga om den här kvinnan? Eh, helt flummig tjej, kan inte tala, har inte talets förmåga kan jag säga. Oh yeah, shit man, yeah. <laughs> Pratar ju som en junkie från eh, Alabama. Eh, alltså, vi börjar med att hon ska få sin miljon... Hon ska bli känd genom tough. Mm, 13 veckor på TV. Hon ska, hon ska vara möta Ronda Rousey. hon ska få en paycheck som hon har aldrig sett de här siffrorna på en check i hela sitt liv. Stackaren blå av med kläskålen Vad händer? Fan, uh, shit happens, säger man. Missar sin stora payday. Sex månader senare begår mamma begår självmord. Ah, som också är man... hennes tränare. Som hennes och som i en MMA. Det är också en... Ensamstående mamma med en ung son. Alltså, man kan inte mer än att lida med henne. Kommer tillbaka efter ett och ett halvt år. Med all det här skiten som hänt i hans liv. Blir totalt sänkt. Matchen är så nära att brytas. Uh -huh. Jag bara fuck, synd, stackarn alltså Har hon inte gått igenom tillräckligt? Kan hon inte bara bli utdragen? Måste hon bli bombarderad med slag? Hon kommer tillbaka i andra ronden, dominerar, tredje ronden demolerar mm. Alltså det här är en Cinderella story, alltså, man kan ju en om hennes liv, det är fantastiskt Jag undrar henne allt, synd att hon inte fick någon bonus Men enligt Dana White så hörde man ju att... Eh, han sa ju det att ah, du kommer bli väl om omhändertagen ändå Fantastiskt. Jag, jag önskar henne all lycka. Hon är väldigt... Hon verkar vara väldigt ödmjuk, hon. ödmjuk snäll. alltså... Jag hoppas alla pengar hon förlorade i och med den här matchen hon får det gånger fem nu för att hon nu verkligen förtjänar det stackarn. Berätta lite om, om hennes personliv, har lite uh, koll på det. Uh, det? är väl egentligen inte så mycket att lägga till till det Hesse sa. Jag tänkte en, en intressant grej som vi har pratat tidigare om, lite det här med UFCs respekt för atleter och så, så ska man ju tänka på att UFC tog faktiskt hand om Katzen eh, N' när hon hade sina knäproblem, Conor McGregor som var en annan, där de betalar rehaben och ser till, nu är det klart att de ser väl eh, liksom, att de får de pengarna tillbaka längre fram. Men på något sätt ska man inte glömma de fina gester som UFC ibland gör mot, mot sina fighters, för det blir ofta väldigt negativt. Härligt, jag hoppas på att hon tar det. Ja men tyvärr som Nadim sa, att hon är väldigt oslipad i vissa aspekter. Alltså tuffhet, absolut. Haka, absolut. Cardio, absolut. Eh, nertagningar är skitbra, men hon saknar det här lilla gamet som, som Ronda, Ronda Rousey är ju fenomenal på att ta ner motståndare, kontrollera distansen. Hennes händer blir ju bättre och bättre. Eh, jag tror att det kommer bli en... Eh, ingen autobahn för Ronda Rousey, men jag tror att det kommer bli en E4 där. Enkel väg liksom, hela vägen. Då går vi in på Dominic Cruz comeback. Vilken jäkla comeback Fan. Mm. Alltså, <laughs> <laughs> <Alpha> fails <laughs> ah, Nej men Dominic Cruz, han, han kom ju tillbaka och han såg ju lika bra ut som han gjort innan. Det här fantastiska fotarbetet, den här nedtagningen, ah när han skiftar nivå och sen det som han har varit så kritiserad för, att han inte har lyckats komma till avslut. Det gör han ju också så att det här, på något sätt kändes som att Dominic Cruz har ju varit eh, känd under väldigt lång tid men han har inte riktigt fått fansen bakom sig. Men nu börjar det kännas som det vänder, just att det är en comeback-story och alla älskar en comeback-story. Och dessutom känns det som att liksom, om får han ett par avslut och börjar bli vass ur den aspekten då, då tror jag verkligen att eh, Dominic Cruz kan, kan faktiskt inta en ny era. Berätta lite kort för de som inte vet, varför ja, har han varit precis. borta? Dominic Cruz har ju varit borta i nästan tre år då, tre år i oktober hade det varit. Och, eh, det han råkade ut för var ju faktiskt att han skulle, precis som eh, Katzengana då, också gå en match eh, efter att han hade coachat Ultimate Fighter eh, och drog korsbandet då. Och, eh, det räckte inte bara med det, utan han hade en första operation där han tog in en syntetisk, ett syntetiskt ledband då för, för att återställa det här. Och, ja, tyvärr så, så gav kroppen vika och den ja, stötte bort det här. Så att han var tvungen att göra om korsbandsoperationen. Så att han har egentligen byggt om sitt knä två gånger. Och kommer tillbaka och, och är så rörlig. För det är just det, att har man en knäskada så blir man ju lite orolig, vad ska hända med de här sakerna som gjorde honom så bra? Rörligheten, hans fotarbete, hans vinklar. Men ja, wow. Hur var hans prestation? För att spina vidare bara på det Nadim sa. Eh, han, han vill, Nadim tar ju inte upp pengaspekten, det vill jag gärna ta upp. Eh, han ska gå. Han, Nadim glömde att berätta att den här tuff matchen det var mot Uriah Faber. Och det var inte vilket kort som helst det var UFC 148, Anderson Silva Chalson 2 Fatta 1,1 miljoner pay-per-view. han är champ! Han har gått igenom hela det här tuff 12 veckor Med de två hade de kanske sålt ännu mer, säg 1,5 pay-per-views på den galan. Och som champ får du cuts på pay-per-view. alltså det var hans payday of the year, det var hans pension var klar. Några veckor innan Blåa hans knäskål upp. Inte nog med det, igen stöter bort. Sen så ska han gå sin nästa Biggest Payday. Som co-main event på John Jones gala i 169 Mot Barau. Alltså du kan ju spinna den storyn hur former champ, new champ, undefeated champs. Och sen har du ju main event John Jones. Ännu en stor gala som ska ge så mycket pengar i hans ficka. Då spricker hans groin upp, eller någon muskel mellan höften och benet upp. Återigen, det är inget som kan operera. Det måste läka ihop själv. Är borta nu x antal månader till. Förstår du då stackan Jag har ogillat den här killen i tre år, men nu verkligen, förstår du hur, vad han har fått gå igenom? Det här är en ny bok som vi måste skriva jag ska skicka den till Hollywood-regissörerna. <laughs> och så kommer han tillbaka, inte nog med det. Han springer ut, helt nervös, kommer in i oktagonen. Jag ser lite såhär oh wow. Mizukaki attackerar honom direkt. Jag bara fuck, vad händer nu? Han gör de här fantastiska feintsen och rörelserna som han har och sen tar han ner honom. Och sen, som Nadim sa, de här, han har ju inte, inte, inte avslutat en match i UFC. Som Uriah Faber var väldigt snabb att påpeka efter. Efter matchen. Och sen avslutar han Takeya Mizugaki, andra person som någonsin avslutat honom efter Urie Faber. Och sen, eh, ödmjuk, trevlig, bla bla bla. Och sen avslutar han hela samtalet med Joe Rogan med att 'Jag har inga problem att ta ytterligare, slå några Faces Och då slutade du gilla honom? Nej, jag gillade honom då! Alltså grejen är att du fattar ju vilket spin vi har på det här. Eh, fy fan alltså, all cred. jag vill bara stå upp och göra den här till Uri, eh, Dominic Cruz, ja, ah, mm. eh, jag fick tårar. Den och Singano efter varandra, då började jag nästan gråta. Eh, fan, förlåt. Jag fortsatt. tror att det är väldigt få som faktiskt Som har haft sådana problem och kommit tillbaka på sådana här hög nivå, så jag har aldrig hört om dubbla Korsbandsoperationer faktiskt. Efter en sån här prestation, efter en lång tid borta. Är det korrekt att ge en titelmatch? Det är det där som är så svårt. Det är, jag tycker att han får välja själv. Han är ändå varit mästare, men han har bara fått en minut i oktagonen. Liksom. Det kan vara tufft att, att kliva in i en ja, Det är helt upp till honom. Om man känner sig redo och vet vad som krävs på den nivån. Då, då... Tycker du han förtjänar det mot de Lusha? Alltså vad kan man säga liksom? Det är så här... Uf du vill se show? Nej men Uf oh, fan, i, I det här kräftgången vi har haft och nu fick vi tillbaka en stjärna. Det är klart han ska få en titelmatch. Det finns, alltså han har aldrig, han har inte, det är ju hans titel. Han har inte förlorat den. Det är ju bara lite negativa omständigheter som har gjort så att han har tappat den. Och eh, förstå det här nu. Rivalitet. Alpha fail. Master becomes the Yoda mm. eller Jag vet inte mm. hur man ska spinna vidare men <laughs> Apprentice, TJ Dillashaw vinner. Han ska, alltså nu kan han ju slå både Master och uh, the champion liksom. Alltså, det är en det är egen ppv gala så det är fantastiskt. Vi behöver, vi behöver få tillbaka den rivaliteten. Och det kom, det, det, jag undrar vad som kommer hända med den här rivaliteten. Det kommer bara eskalera, det är helt fantastiskt. Det blir war. Ah. Galan i sig var ju hur bra som helst. Ah. Vilken jäkla gala. Har du någonting, någonting annat ur, ur galan som du vill ta upp? Som du... Eh... Nej, wow, lite grann. nej det, var, det var det enda som jag kände var så lite besvikelse, det var allvarens prestation. Mm. Annars var allt top, top notch, verkligen. Jag måste säga, Ebershaw mot Howard, fy fan vilken stinkmatch alltså. <laughs> jag bara, nej, det var riktigt jävla rutten. Det måste finnas något dåligt för att allt uh. annat ja, alltså, Det här är varför vi gillar MMA, det är det här vi, vi kollar på. Det är det här som är kul. Inte sitta och kolla på skitgaler i Tulsa eller någonstans i Foxwood eller... Kolla på, nej, jag köper... Det här var UFC för mig, det här var MMA. Det här leverans från... Inte första matchen, men näst första matchen till sista matchen. Comebacks, historier, det var allt. Det var verkligen... Ja, 10 poäng. Hoppas på fler sådana galor. Ja, ah, jag, jag behöver en år. Vi ska gå över till Hessis kanon och kalkon. Oh, fantastiskt! Eh, kalkonen är in, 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 involverar lite Alv Alvarez prestation eh, Vi har ju hört återigen väldigt många olika, andra organisationer Min champ slår din champ, hans champ slår hans champ Vi är mycket bättre, eh, ja, han är rädd för att möta oss och vi, Alvarez till topp tre i så hör hörde många gånger Björk säga det, eller Björn Rebney. Eh, säga att ah, 'mina mästare är bättre, Hector Lombard kommer slå Anderson Silva' eh, Eddie Alvarez nummer topp tre i världen. Och det är så såhär, ja, fick, fick, man har ju fått svar återigen. Gång efter gång. Vi, strike for champion, vad händer? Det är egentligen... Det är inte många som har levererat som har kommit från andra, andra organisationer till UFC. Och då ser man ju verkligen att UFCs eh, nivå är så mycket högre än alla andra organisationer. Och eh, det är ganska kul att få det bevisat gång efter gång efter gång. Eh, det enda som faktiskt har levererat är ju faktiskt DC, känner jag, som är fortfarande obesegrad. Då återstår ser se vad som händer med, med han. Och det är ju... Overeem var ju överskattad. Alla sa kommer att Alistair kommer köra över alla. Han uh, har ju fan 1-3 i UFC, liksom. eller var han en 1-4 till dem. och med? Och Alvars flora, Gilbert Melendez flora. Alla de här övriga ex-champsen, Luke Rock, Flora... Så jag menar, det är såhär... Du kan inte snacka innan du har kommit till UFC känner jag. Och det har vi verkligen fått bevisat och det känns som att man inte behöver snacka om det mer. Har du något att fylla in på det? Nej absolut inte. Nej, det är, jag är helt om trött. jag har inte glömt någon, Blombard tror jag också. Det känns som, det är så här. Nu, nu har vi fått det bevisat. Nu vill vi inte höra mer Min champ och din champ och Nu vet vi att UFC-champ är det champ. Ben Askren då? Ja, <laughs> ah, du ser ju Ben Askren han är världens bästa fighter liksom, han ska slå alla. Ja ah, men det är så. Ja, ah, vi har fått det bevisat. Jay det, det, ah, det räcker med det där, och det, bevisar det att han... Ah, han är inte ens topp fem i... Han, är, han kommer få det tufft. Ja ah, han får det tufft, men det här han bevisar nu. Och kanonen, vad fan? alltså det står det är single coin toss mellan Kattingan och Dominic Cruz. Eh, Ja, Jag vet inte vem som har det tufft. Självklart har ju Singana haft det tuffare med tanke på hennes bortfall, i en annan sak med skada. Men alltså deras två historier, det är helt fantastiskt att de orkar komma tillbaka. Det är, hur orkar man som en människa? Du får så mycket skit. Du har, du, jag, man kan inte sätta sig in i det. Hon är ensamstående mamma, hon har frågat sin man, sin mentor, sin tränare. Hon har frågat allt. L ligger på sjukhusbädden liksom samtidigt och kan inte träna, hon har förlorat sporten, hon har förlorat sina pengar, hon har förlorat allt. Och så kommer hon tillbaka. F det, man vet, det går inte att säga, alltså, det, är bara, det är en Cinderella-story. Jag lovar, jag fick tårar i ögonen när jag såg henne. Jag visste inte vad hon skulle säga för att hon är så dålig på att prata också. Så man står såg lyckan i alla fall. Ah, alltså, det, den lyckan var Det var värt allt. Jag hoppas att hon verkligen spinner på det här och verkligen får positivt liv. Och att Uncle Dana tar hand om henne på alla sätt och vis. Liksom. Och Dominic Cruz. All Losh, Yassers bästa kompis. Eh, ah, jag hoppas han vinner över alla förutom Yuria. Eh, jättefantastisk kille, fy fan vad han har gått igenom den här människan. Det, jag, alltså, sådana, det här är en mästare för mig. John Jones är ingen mästare för mig. förstår jag menar, Går runt och snackar skit, gör det ena och det andra och tror att han är big dog. Så har man killar som You're I favor, och eh, som verkligen går igenom skit och levererar och återigen visar sig starkare än som, en, som en personer. Medans, eh, du menar Cruz va? Du är ah, så <laughs> <Du sa laughs> kär i Alphamales! Besatthet Alfamales! Jag vet inte vad jag kan säga mer. De där två, det, det, alltså, ah, plus hela galan också. UFC behövde det här! Det, var, det, här var, det här var verkligen det bästa som kunde hända i UFC. All right, tack ja, så mycket. Tack du, vi går över nu faktiskt till Fight Night Stockholm, som ja, är tillbaka. Kan Nadim ta över där? Ja. Jag håller fast Vi har sex det. stycken svenska fighters. Vi kommer att prata om en bara idag. Och sen ja. så Resten av killarna ska vi faktiskt prata om på, på lördag. Där Vi har uh, MMA-panelen live som börjar klockan 16.00 som ni kan följa på kimura.se. Där vi går igenom precis alla fighters, alla matcher och lite stats och sånt där. Så um, vi, vi går in på Magnus ”Jycken” yes. mot Askham. Mange. Ja. ja men, uh, Mange, vi känner ju till hans stil väldigt väl, och just att uh, han är ju väldigt allround. Han är ju väldigt fysisk. Och i Scott Askham då, om man ska göra lite jämförelse, Scott Askham kommer ju in som obesegrad, uh, 12-0, och det är precis som ”Jyckens” förra motståndare, Jotko. Uh, dessutom så är Scott Askham också en, en Southpaw. Så det blir också likadant som, som Jotko. Eh, han vann ju sin senaste match som bama-champ mot Max Nunez då, och eh, kommer in på 2.20. Eh, Mange har ju 12-4 i rekord. Eh, och han vann ju sin senaste match mot eh, Jotko där. Jag tror att en grej som man får lägga till också som är väldigt kul, Mange har haft långa avbrott mm. efter sina matcher. Det här är första gången han får eh, liksom back-to-back-camp om man säger så. Ett halvår så att, bara så att han har fått kunna hålla sig väldigt aktiv och säkert att han inte bygger upp så mycket kanske mental nervositet och så vidare inför match utan det blir liksom på ett löpande band. ser det mer band. som en fördel? För Jag ser det absolut som en fördel, för att det, det har man ju sett på många att, ja, Ceroni till exempel, alltså de, de, man presterar bättre när man är liksom inne i det och, och har den där vanan. Sen eh, ytterligare en grej är ju att Mange var ju, i ett helt annat läge när han gjorde sin UFC-debut i Globen. Och liksom nu när de kommer tillbaka tre år senare så är det ju liksom, det är en helt annan Mange, han har helt andra förutsättningar. Det är han har en helt annan coach. Han har en helt annan coach, det är ett nytt <laughs> team runt honom. Mentala, men framförallt, det. Ja, det är det. Alltså, hans fysiska eh, utveckling och hans mentala utveckling är verkligen det som, som man kan se på Mange. Det är en helt annan människa, en helt annan fighter idag än vad han var när han klev in för tre år sedan. Vad är hans styrkor idag som, som han har byggt upp jämfört med? Alltså, han var då? Mange han har alltid haft väldigt mycket eh, alltså, kvalitéer. Det som jag tycker är att han, han har ju liksom kunnat lägga till i, i, framförallt är ju alltså, blivit bättre i brottningen och i det stående tycker jag. Eh, sen har man inte fått se många tävla så mycket utan det är mycket liksom vad man får höra, hur han utvecklas på gymmet och så vidare. Och det, det är därför ska det ska bli kul att få det här lite kvittot vart han står. Du som är hans coach, som är den andliga ledaren, <laughs> ja. själsfrände, livspartner. Hur var, var det Mange idag? Eh, vad, sa du, vad sa du nu? Var är Mange idag? Ah, nej, Mange är ni... I sina ah, ja, är nu och tar en massage. <laughs> eh, han behöver mycket upp sina ledare och dricka mycket vätska. Och, eh, han är i han är typ toppform för den här matchen. Eh, förra matchen var ju hans sämsta prestation. Det var ju värdelös. Han fick inte igång sitt fotarbete, inte sina kombinationer. Eh, eh, kanske var jobbigt att möta en Safpa. Han säger själv att det är lite så här, Allt är ju tvärtom liksom. det är ju, Man rör sig åt ett håll, man måste... Eh, alltså allt blir ju tvärtom när man möter en Safpa. Det är lite svårt att möta någon första gången. Nu har jag haft två back-to-back -back camps. Som du sa, sex månader mellan matcherna. Nu har jag fått träna ungefär Nio månader för två saft på och, och jag tycker nästan Scott Askham är fan sämre än... Scott Askham är en jävla... B, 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 bouncer från Skottland liksom, bara. Hur kommer den här matchen se ut mellan de två? Alltså jag, jag kan säga så här om jycken Visa lite av sitt fotarbete och håller det på distans. Så tror jag efter tre minuter är ju Scott Askham och han är, hans huvud är i Skottland om du förstår vad jag menar. Han är borta. Håller du med Nade? Jag håller med. Jag, alltså, jag tycker att jycken ska hålla det på distans. Han ska hålla sig rörlig som Hesse säger utifrån. Och jag tycker att han ska blanda in nedtagningar för där är han bättre. I grapplingen är han mycket bättre. Så att, har han möjlighet att göra det, att blanda in nedtagningar i matchen speciellt från toppkontroll så ser jag att äh, Mange lätt kan få hem i Det här, alltså, ja, ja, här matchen går inte till decision, det är en sak som är säker. Ja, för mig står det mellan första ronden och andra ronden. Magnus kommer att köra över honom. Över, över, över. Mm. Det kommer inte finnas ett snack. Jag, jag, jag hoppas på en knock men eh, Nadim, vår kung på betting, <laughs> i, vad om han ser submission eller hur är det mission <laughs> Vi kan ju kolla lite odds. Vi har ju fått några på, mm. på Unibet. Håller, tycker ni han ser rimliga ut? Mm. Ja, det var ju som Nadim sa, det ligger ju åt submission-hållet. Mm. Alltså jag tror att man ska lyfta fram det som Scott Aska är bra på, och Scott Ascom är ju bra stående, han, det är ju där han har sina främsta kvaliteter. Han är ju, eh, använder ju sparkar väldigt mycket, eh, så får vi se hur mycket han vågar göra det mot Mange, för det finns ju risk då att eh, han blir nedtagen. Sen så en grej som man ska flagga för där Scott Askham blir väldigt, väldigt bra, det är clinchen. Mm. Han har en väldigt bra clinch, han har väldigt bra knän från clinch. Det var där han slog Max Nunez till, till mångt och mycket, att han bröt ner honom med de här clincharna, eller clinchen mot buren då. Så att jag, jag skulle vilja att Mange är hela vägen ut, eller hela vägen in, och inte fastna i det här clinchavståndet avståndet då. Så liksom nedtagning nert hela vägen, eller, eller liksom distans. Men, eh... Anser du att det är Scott Askhams största styrka? Ja. Absolut, det gör jag. Eh, han är ingen speciellt på marken. Det är däremot jycken som har två, två raka geotiner. Ja. Där vet man, man vad man ska passa sig för. Ah, alltså, jag, jag ser, jag, jag, Scott Ascom har inte en chans. Alltså, det här är galans säkraste match efter Bäckström typ. De två är särklass, jag ser inte någon som skulle kunna... De här två förlorar inte, alltså, det finns inte på världskartan. Eh, Gicka, det är Scott Ascam kommer göra den här matchen, han kommer kolla på Jotkos match. Han kommer se att han, eh, Jotko hade viss... Eh, ...viss... Eh, eh, ...utveckling i sina attacker. För att han ställde ju lite, Gicka, Jotko kom in som en liten bulldozer. Och Jycken var lite så här passiv i första ronden och man såg att han, det, kände, det var obekvämt för honom. Men det Scott inte vet nu, vet att Jycken har utvecklats Enormt mycket och det var en dålig match för honom. Att han kommer att använda sina slagkombinationer och när han springer in i en av jyckens jabbar så kommer han att säga att ah, Jag skiter nog i att in i honom. Så att, men om, om jycken vinner det här nu, vad, ja. vad väntar honom då? Eh, det blir nog vinna Rockhold Business där tror jag. <skratt> <skratt> main event UFC 182 under Vita Belfort ska du lobba och. på. Nej, mm. det är klar. Nej, men, alltså, självklart är det ett jättesteg att ha tre raka i UFC. Eh, speciellt mellanvikten, det finns inte så många som har bra vinststreaker. Jag tyckte ju att Jycken redan i den här matchen skulle fått ett större namn, men vi får ju hoppas på någon lite mer etablerad och någon som har haft en del UFC-matcher och har ett namn i UFC. Så att, så att Jycken verkligen kan, inte bara kliva i rankingen, men också kliva i liksom publicitet och, och den biten. Vem möter Rafael Natal? Han känns som en slag på sig, Han är jag mm. att Jycken ska möta. Han, han vann ju jättetveksamt De domslut sist ju. Ja, Perfekt, nu knockar han honom. Och sen ska jycken kanske ja, och fixa inte. lite skavanker. Så, ah, no. så ringer vi till fourth Uncle. Ja, så ringer vi till Forth och Nico där eller vad han heter. Så Frankfurt titta. Frank, så, ja. så åker vi till Brasilien i februari, det tycker jag är bra. Jag behöver en semester i februari också. Yeah, så med det så önskar vi jycken all lycka, lycka till. till. Lycka till. Faktiskt, vi saknar honom här idag. Ja, kör över. Ja, faktiskt. Är vi. Vi vet att han tar det. Vi pratar om eh, huvudmatchen, bälteviktsmötet mm. mellan obesegrade islänningen, min favorit, Gunnar Nelson mot amerikanen Rick Story. Yes, Gunnar Nelson då 13-0 i Record en eh, Draw. 26 år gammal bara, eh, kan man lätt glömma bort, och vann ju senast på Dublin då som kom in Event mot Zack Cummings, som han drog ut via en real choke. Eh, han möter Rick Story som är en riktig veteran i UFC-sammanhang. Jag tror att det här är hans sextonde match i UFC. Och eh, han har ju haft lite problem att vara konsekvent. Han har ju vunnit en, förlorat en under sina senaste 5-6 matcher då. Eh, men han kommer in på 17, 8 eh, i rekord, 30 år gammal och eh, vann senast mot eh, Leandro Maffra då. Eh, och Gunnar Nelson är ju stor favorit då på 1.30 medan Rick Story kommer in på 3.60 på Unibet. Hur tror du den här matchen med? Ja, det, det blir väldigt intressant. Alltså Gunner har ju övertagit både på marken och i det stående Mellan Story har övertagit i brottningen. Men frågan är hur Story kommer använda den. Kommer han vilja följa med Gunner Nelson ner på marken eller kommer han vilja försöka hålla det här stående och liksom se till att använda sin brottning för att inte hamna på marken istället. Så det blir lite med... Hans brottning är ju större fördel än hans stående. Mm. Kommer han hålla sig till det? Jag tror det. Jag tror att om, om det är någonting han känner att han kan utnyttja, han, han har några KOs på, på sitt, sitt rekord och han slår hårt liksom. mm. Så att jag tror definitivt, han har fem ronder och jag tror att han kommer försöka liksom hålla det här stående, Gör det till en, en väldigt uh, hård fight i clinch, mycket mot buren, mycket armbågar. Liksom att det blir en riktigt grisig match. Och inte så teknisk, för Gunnar Nelson är mycket mer teknisk än, än vad Story är. Finns det någonting om Story som Gunnar kan eh, se som ett hot? Eh, story fightas mycket, om det här är hans fötter. Han går väldigt mycket så här. Anka. Ja. Det, det är inga vinklar. Han går rakt fram som en bulldozer. Och möta en kille som är så lös i kroppen som gun, eh, Gunnar och eh, slår från olika vinklar, sparkar från olika. Det är ju egentligen en... Eh, en Conor McGregor fast mindre vältalig liksom. De, är, de tränar tillsammans, de påminner mycket var om varandra. Och jag tror om Story inte får igång sina fötter och huvudrörelse. Han är en så här. Rick Story påminner om en sån nazi-soldat liksom. Hård och bara... Uh! Inte tekniskt, bara <laughs> kör rakt på, och slår jävligt hårt liksom. Och riktigt såhär... Uh! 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 Kommer det här vara en match som, som publiken i Globen kommer njuta av? Det här kortet suger! Så att, Bort, bortsett ah, från okej. det, kommer det vara en match som folk ah, känner såhär, ”fan vad bra den är va Nej. vad fan, jag har ju alltid fel <laughs> så jag säger väl ja då, och de kommer väl <laughs> muta vad ska jag ska säga. Nej, men jag jag, jag det man Ko kommer det med andra ord vara som lördagens äh, Nej, det huvudmatch. kommer det fan inte vara, det kan du ju glömma! Men det är konstigt att para upp Gunnar Nelson som obesegrad med Rick Story som Nadim sa har vunnit varannan och typ så här blivit utdragen fyra gånger eller något. Alltså nej, jag känner den här matchningen inte... Och jag tycker Gunnar Nelson kommer att plocka honom på distans liksom. Kommer kunna... Och, uh, nej, han, han får förlita sig på sina händer och Gunnar är svår att slå. Ska vi kolla lite odds hur det ser ut inför mm. den här matchen på Unibet? Rick Story vinner på submissions 26 gånger pengarna. Mm, det är väl ett rimligt odds? <laughs> ja, definitivt. Är <laughs> <laughs> ah, det något annat anmärkningsvärt? Alltså tittar man på de här oddsen så tycker jag att eh, två gånger pengarna på submission är lite väl lite. Eh, just med tanke på att Gunnar Nelson, jag har svårt att se att han får nedtagning och toppposition och då måste Story då är det han som bestämmer om det ska gå till marken eller inte och då känns två gånger pengarna på submission lite osäkra. Jag skulle faktiskt titta på TKO för Gunnar Nelson. Han är oerhört bra, man ska inte glömma att han är ett svart bälte i karate. Och han är jättebra på att kontra sina motståndare och som Hesse sa väldigt eh, liksom rörlig och, och väldigt bra på att hitta vinklar. Så att, ja, om jag skulle lägga ett spel eh, vid de här oddsen så är det definitivt KO till Gunnar Nelson som är mest spelvärt. Om du fick en miljon kronor och sätta på något av de här. Ja, Vad jag har ju alltid på? fel. Men för att kontra Nadim då, då tror jag att han kommer faktiskt rocka honom med en av sina slagkombinationer. Få ner Rick Story på det sättet och kommer dra ut honom på en rear naked choke. Han, jag tror jag, Tror tyvärr att det kommer bli en, en submission. Jag tror, inte, jag, tror inte, jag tror Rick Story har för bra haka för att bli sänkt dir. Och jag tror att Gunnar Nelson är för eh, konstig för att slå ut någon. Om man ser att någon Rick Story är träffad och rockad, ser han då någon arm, något huvud, något ben, någon fot, någon tå, då klipper han den istället. Jag tror att han är mer lagd åt det hållet. Eh, ja, jag tror att det är en sån kille liksom. All right, Ja, det är inte många dagar kvar som sagt. Nej. Ja, fan vad man nästan, det är nästan så man ryser. <laughs> Rysare. Ja. Men Gunnar Nelson som vinnare är ett bra spel också? Ja, det tror jag. jag tror, om... Det känns som om Rick Story passar honom som han i handsken. Rick Story däremot, ska vi inte glömma av, är den enda, bortsett från GSP som har slått vår nuvarande welterviktmästare. Och ja, slog honom verkligen. Det var inte någon kontroversiell hittan och hittan. Han slog honom fair and square. Han gick... Han... De, de, ja Johnny Hendrix har inte så mycket vapen mot någon som han inte kan ta ner. Rick Story är jävligt stark, svår att ta ner. Ja, då kör då man boxning för boxning. Liksom och det är ju inte så att Johnny Hendrix är boxare. Återigen en jävla skitmästare. Det är ju väldigt, jag hoppas att vi vill slaktat honom. En annan rolig grej värd att nämna för den här galan är att Alexander Gustafsson ska vara expert för, för TV4 Oj. innan och efter den här galen Ja, Det var ett fel val, kan man ju tycka. Det finns ju bara en och en halv expert. Ja, apropå Nadim så har vi faktiskt eh, någonting annat i experthållet. På, på fredag efter invägning klockan 18.00 så har Kimura samarbetat med TV4 Play där vi kommer ha en Google hangout. Eh, där du kommer prata med Joanne Calderwood bland annat. Eh, eventuellt eh, Forrest Griffin. Vi får se om Conor McGregor är okej okay efter helgens gala. Um, ni kommer prata om, um, om galan um, och det kommer visas på kimura.se där ni kan se det och på TV4 Play. Stämmer. Har du något annat du vill lägga in där? Nej, det ska bli ja. spännande. Det ska ja. bli kul. Varför Faktisk. droppar du nu? Annars hade jag tagit som veckans kanon. <laughs> Helvete. <laughs> Hangouten kommer vara interaktiv med er läsare, där ni kan ställa frågor under hashtaggen på Twitter, Swedishianmedmay. Swedish Swedish där kan man ställa frågorna till er som ni kommer kunna diskutera, vinna biljetter, eh, date med hessi som handlar in lite själv så på, på fredag, 18.00, får man inte missa inför galan. Det ska jag verkligen inte missa. Showtime-Nadde kommer att göra show till fyra. Definitivt. Thank jag vill se mer av Nadde i TV. Ja, alltså, jag säger det, skämt åsido. Efter mig så är han nummer ett. Alltså. Jag, jag är pound för pound där, så är han nummer ett. Alltså. Det är, han är... <laughs> du som <laughs> Dominic. Nej, ah, jag är Dominic. Du, du, du Men ju även här. vi kommer att synas mer i TV. På lördag så syns vi live. 16.00 så sitter vi här i studion med er. Vi kommer synas på kimura.se, expressen.se. Vi sitter här med gäster, vi har fullspäckat program med alla matcher, vi diskuterar, analyserar. Vi kommer ha tävlingar, vi kommer att ha ufc -spelet. vi kommer ha allt möjligt med er live. 16.00 på lördag. Det vill man fan inte missa va? Nej! Vi ska vara finklädda, vi ska vara Aha. taggade och sen springer vi till galan. Efter oh, perfekt. det. Du, du, du Så glöm vet, inte! Då vet hur vi laddar. Ja. <laughs> ja, jag är riktigt taggad. Uh, jag tycker vi pratar lite grann om uh, Fight Night 54, som sker också på lördag, mm. efter den här galan. We are not alone. Halifax i Canada. Vad hände där? Berätta. Ja, eh, huvudmatchen är väl det som folk har mest fokus på och det är just Tareq Safardeen mot Rory McDonald. Då. Eh, Rory McDonald som är väl well, the next big thing i, i weltervikten då. Han är 17-2 i record, 25 år gammal, eh, vann sist mot Tyron Woodley där han gjorde en jättebra taktisk match. Eh, så möter Tareq Safardeen som var före detta Strike Force-champ innan eh, de la ner då. Får vi se om det är en kille så kan vi leverera en annan gala, nu kommer jag få någon här. <går> och han kom in med 15 3 rekord då, han är 175 cm lång, 28 år och han vann senast mot Jiang Guolim som var årets första gala i Singapore. Nu är det upp till test, eller upp till bevis heter det och vi får se verkligen mot Rory McDonalds som möter en någon som är bättre egentligen överallt. Han kommer få det väldigt, väldigt tufft mot Rory. Vad tror du om den här matchen? Jag tror Rory behövde motståndare och det var det enda som var ledigt för att Robby Lawler ska gå titelmatchen mot Johnny Hendrix. Rory McDonough är alldeles för taktiskt bra för för din Tareq Safedin är en endimensionell fighter. Relativt bra takedown defense, bra spark, bra muay thai typ kickboxing men det hjälper inte mot en kille som Rory McDonald som är the new breed som behärskar allt. Han, han, är även väldigt, han har väldigt bra MMA-hjärna också. Eh, Fantastisk fighter. Innan, innan nästa året så har vi nya mästaren här liksom. Det här är ju number one content match för Rory McDonald. Vinnaren här. Så. Håller du med? Till viss del. Alltså det som jag tror att Rory McDonald ska passa för sig för, det är, alltså där är ändå en femrondersmatch mm. och tar man för många av de där bensparkarna så kommer det, precis som i hans förra match, påverkas. att påverka. Så jag tror att Rory McDonald verkligen ska ta ner det här till backen och han har så pass bra nedtagningar kan skifta så bra mellan sitt stående och sina nedtagningar så att jag tror att han kan få det dit. Men jag håller med Hessie att det är klassskillnad mellan de här två. Speciellt just att Rory McDonald sätter ihop allt så väl. Han är så taktisk. Han kan mot en bra stående kille så kan han ta ner det. Mot en Lite det här som GSP hade, att han kan kontrollera matchen. och Det har han verkligen, det övertaget har han här. Och sen till det så brukar Tristar komma med, med väldigt bra gameplans också. Så att jag han har räckvidden också. Jag tror Tarik inte så förtjust i att sparka lika ofta som han gjorde mot Eh, sin eh, kinesiska kompis som han mötte sist, <laughs> Yong long, yim, lim. Eh, Jag tror att han kommer vara passiv för det, för att eh, det finns ju risk för nedtagningar. Man vill inte vara i guard med Rory McDonald när armbågar kommer från alla håll och vinklar. Rory McDonald har nog en av de bästa MMA-hjärnorna jag någonsin sett inom sporten. Han får ihop det så himla bra. När han, när han väl får ihop det får han ihop det så jävla bra att det är en fröjd att se. Det är som en schackspelare. Ibland, han attackerar inte med sin drottning hela tiden, han går ibland upp med sin häst, ibland tar han sin löpar Helt fantastisk fighter. Och nu när han kommer upp till åren efter de här förlusterna mot Robbie Lawler och Carlos Condit. Condit borde han vunnit. Det blir såhär, ja. Han, led, han ledde den matchen innan det var några sekunder kvar innan den här förlorade matchen. mot Lawler blev han klippt, annars så var det en split decision. Det var en väldigt uh, jämn match. Uh, Rory McDonald tror jag sjukt mycket på. Den fighten som jag ser mest fram emot i år. En, en intressant grej här är just det här med, med att det är main event och att det är fem ronder. Eh, vad jag vet så har Rory McDonald inte gått fem ronder än. medan Tareq har en del erfarenhet från hans mästerskapsmatcher i Strikeforce även hans match då senast. Och det här kan ju vara en aspekt där det hade varit kul att se om det går in i mästerskapsrundorna, hur Rory agerar, om han ser lika fräsch ut och så vidare. Så på det sättet tycker jag att det är ett intressant test. Jag, du... tror att, jag tror att exakt den här tesen du har, har aldrig Joe Zilla medan han rökte på i balkongen också. <laughs> Eh, att, han vill ju fast tracka honom till en titelmatch. Vinnaren av den här matchen, är det... Ja, Rory, titelmatch? Får en titel, Rory får ju titelmatch. Om inte GSP vill göra comeback. Eh, GSP får göra vad han vill. Men Rory McDonald får en titelmatch 100% till. Det, det är inget snack. Vem ska det annars vara? Tarik är inte lika självklart. Nej, jag tror också han får gå en match till där. Det är några ja. som står före honom. Ja, men jag tror att det, det var exakt som Nadim sa. Det, de ville ge en femrånadersmatch, main event, varför inte i Kanada? Han är kanadick. Eh, och möta en kille som de tror kommer, han kommer vinna nio gånger av tio. Så att det här var en perfekt matchning för Rory. Smart drag. Ja, bra jobbat. Tack så mycket. Ska vi gå över till tipsraderna? Mm. Oj, oh. ta bort min! <laughs> vi torskade ju vi båda förra veckan, vi får ju säga att jycken var ju den som kammade hem det. Ja, skönt, skönt att han inte är här då så Vi ja, som hade en tårta oss. till dig jycken. Ja. Jag hade ja. med mig lax till dig jycken men ja. de får det nästa gång. <laughs> pengarna, pengarna. Det yes. vill se om vi börjar med, med Nadims tipsrader här. Yes, det är en jäkla tipsrad Men mm. vi börjar då, jag tror att Gunnar Nelsen kommer vinna vid Rick Story. Sen om det blir på backen eller stående, det är en till Säker på, men det är en ganska självklar vinst. Vi har ju Niklas Bäckström som kommer, tror jag, demolera Mike Winkelsson. Ah, eh, vår egen Magnus Jycken-Sedenblad som jag tror kommer dra ut Scott Askem. Latifi, som jag också ser som ett väldigt bra spel och en väldigt stor favorit mot eh, Jan Blasovic. Han ah, är 40 odds i dagsläget. Och sen har vi då eh, Niko Muzuke, som jag tror slår Alexander Jakovlev. Den matchen kommer bli väldigt väldigt jämn. Men jag tror att Niko drar det längsta strået, mycket tack vare sin grappling. Mm. Och sen eh, faktiskt Tor Troeng då, eh, som jag ser som vinnare mycket tack vare hans erfarenhet. Och eh, att han sätter ihop det lite bättre än Jotko. Mm. Så 11.58 på den sexlingen, eller sjuling är det till och med. Ja sju blir det. Hundring mm. på det. Ja. Varför inte? Alla som vill vinna pengar, lyssna på Nadim. Jajamän jag håller med. Ja, vi får se om vi får upp din här. Aha. Om den ser Borten? likadan ut. det var liten Ja, ändring. han hade Max Holloway där. Men jag mm. Gunny vinner en eh, sub. Bäckström genom... Eh, ja, jag inte det. Vi kan Sen gå igenom det på lördag. Ja, censurerat ord. <laughs> Jycken ja, vinner genom eh, sub. Illir kommer vinna genom att han kommer kasta ut honom genom buren. Eh, Akira tror jag vinner en treronders split decision. Det kommer nog vara en väldigt jämn match. Det som talar för Akira 1 är hemmaplan. Två Max Holloway gick match precis. Vet inte hur, hur den här turnarounden kommer påverka honom. jag tycker jag att Max Holloway är någon... Han står verkligen knappt på. Han är bara en allround bra fighter. Sen har du Nico som jag tror också kommer vinna genom sin superior athleticism. Eller vad heter det? Atletiska förmåga. Atletiska förmåga. Jag tror att han är alldeles för stark och stor. Jakovlev slår inte ut Niko, och han kommer inte dra ut Niko. Då har jag svårt att se hur han ska vinna. Tor Trobeng tror jag faktiskt på den här gången. Eh, jag tror att han kommer vara alldeles för taktiskt smart för Jotko. Jotko såg som en eh, loose cannon i buren. Och de där grabbarna passar Tor jävligt bra. Han eh, kommer trycka upp honom mot buren sakta men säkert. Bodylock, dra ner honom. Eh, inte en gång, utan två gånger. tre gånger Till slut kommer det finnas öppning där kommer mycket upp honom en lite slag och sen kommer han dra ut honom. Glömd, 43 43,89 gånger pengarna. Mm, ja. De pengarna <laughs> kommer ni aldrig få se, för att jag kommer aldrig ha rätt. Men det är ändå bra. Bra åts. Yeah. Spela inte på det där. Nej för fan, jag kommer inte göra det själv. Härligt! Ja, vi, får, vi får se hur det blir. Ja, men vi ja. kan ju gå in på din mm. vilda och säkra. Det gick ju inget bra helgen som var på grund av Dominic Cruz då. Jag hade ju att den skulle gå till ja, domens Men, slut. Nej, nej, fan, men det den. var ju skönt att det var just Dominic Cruz och att det hände på det sättet. Då var ja. det lite lättare att smälta den förlusten. Stackarn, ja, Jag har inte dragit ut någon på 10 år och vi vi inte göra det är första gången. Vi börjar med den vilda. Vi Tor som är ett väldigt bra spel, eh, väldigt spelvärt. Han och Jotko står ju jämnt men ha? jag tycker han är en klar favorit i den här matchen. Jag har ju valt eh, Holloway bland mina vinnare men när Akira Korasani ligger till 4 5 på oh, Unibed så jag tycker det är en, liksom en 50-50 matchning uh -huh. och med de oddsen så, så är det ju verkligen spelbart att Akire Khorosani uh -huh. vinner. Och jag tror lite som Hesse alltså. är på, att det blir väldigt jämnt, det blir alltså ett tre-ronders krigstående stående och, att och det kommer nog att att gå till domslut. Ja. Uh -huh. Och sen då att jycken drar ut Scott Askem. Det är, det känns ger 28-10 gånger pengarna till yes. Unibet. 28-10. Det, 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 ja, det, jag jag det här hade jag nog kunnat spela på. Mm. Det känns riktigt jävla hetsigt spel på det här alltså. mm. Kanske mer än säkra. Ja, det här var riktigt trevligt. Kommer, 28, en, kommer den eller? säkra? Jo, <laughs> den säkra då blir att Ili Latifi och Jan Blasovic tar slut innan 25 och rond. Ja, och det. även att Niklas Bäckström och Mike Wilkerson tar slut innan 25 rond. Vad händer om man slår ihop de här två då? Det är det jag har gjort. Viltsäkra. Jaha, <laughs> <laughs> du Nej. Vill ha mer, Du vill ha med dem? Eh, okay. Jag tyckte att de här fem var ju helt 10 poäng ju. Det här är ju självklart. Mm. Att nu nu kommer Elsy gå och spela på det här. Ja, ah, det här kommer jag garanterat spela på. Jag försöker hålla dem lite separat så. Ah, det här sen. var ju 10 poäng. Illy kommer ju avsluta Jan Blasovic. Och Bäckström mm. kommer ju slakta Wilke, Wilk, Wilk, Wilkson. Mm. Wilkson. Mm. Att Illy Latifi och Jan Blasovic går under 2,5 rond, det ger hela 2,20. På alltså nu, vi, nu behöver, alltså, Det betyder att Ilir inte ens behöver vinna? Den tar bara slut? Den ska ta slut innan två en halv ja, den... Oj! <laughs> fan. Alltså, jag har en 20 någonstans! <laughs> <laughs> alltså. ja. <laughs> ja. ja, men det känns som, eh, faktiskt om det är något spel jag verkligen vill rekommendera så är det just eh, Latifi Blazovic under två och en Jag tror att Ilir kommer dominera och kunna slå ut eller dra ut Blazovic ja. Och eh, till hela 2,20 så känns det som ett eh, schysst Grymt! Bra odds på Unibet. Ja, tack Unibet. Mm. Ja, Tack så mycket. Har då lämnar vi tipsrader och lite odds och så ska vi gå in på Daniel. Yes! <laughs> nu behövs Mange. Åh Daniel! Yes. Lider ni med Rafael Asuncao? Va? <laughs> kan du inte dra Mange? Oh. <laughs> <här>, och jag säger da också då. <laughs> Är det en rematch mellan Romero mot Kennedy den mest rättvisa matchningen? Da. Njet. Da. <laughs> då. Vill ni se Conor McGregor som mästare? Oh, da. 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 Tackar. Kommer vi att få se Hessie gå in med ycken på lördag? Da. Du, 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 da. Nej. <laughs> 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 Vad fan Juken. Helvete! Jävla uh -huh. Och den sista. Ser ni fram emot Kimuras femårsdag på torsdag? Da! Vi ska vara på restaurang innan och sen kommer vi avsluta på Wokhaus. Yes. Dit får ni komma om ni vill träffa oss. Yes. Vi kommer vara där hela gänget, hela Kimura-gänget. Ni vet hur vi ser ut, men inte alla andra. Det finns några troll där bak som gömmer sig. <laughs> så de får ni se hur de ser ut också. Mehdi, Alex, ah, Benjamin. Ah, hela ah, gänget. Ah. Vi finns där i alla fall. Eh, ni får inte glömma att på fredag klockan 18.00 så är det hangout. På lördag klockan 16.00 så kör vi matpanelen live. Vi har fått med allting tror jag. Ah, Tack snälla för idag. Tack själv. Glöm Tack. inte att följa oss på Twitter, Facebook, Instagram. Vi finns överallt. Hessimocka, Nadim Karlman. Isabella Kostic, tack för idag! Tack! Grymt! Ni har alltid kastat de här! Pajat ut dem! Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.